Efterklangsrum. Det är ett rum. Stora rum. Hårda. Total reflekterande ute. Ofta är väggarna bestående av kakel och golv med klinker. Eller som i det här fallet betong målad med en hård och genomtänklig målarfärg. Syftet är förstås att ljudet som ljudkällorna sänder ut i ett sånt här rum ska reflekteras väldigt många gånger mot rummets syn. Så att energin, den akustiska energin, sprids till så stora delar av rummet som möjligt. Ljudfältet, alltså varje punkt i det här rummet, ska vara helt likvärdig med alla andra punkter. Så att ljudtrycksnivån ska vara densamma i var och en av punkterna. Vilken punkt man än väljer ska man få samma mätresultat. Dessutom ska riktningarna på ljudet vara statistiskt sett lika sannolik i var och en av punkterna. Det här brukar kallas ett diffust fält. Och syftet med att skapa ett diffust fält är att underlätta mätningar av till exempel ljudeffekt från källan. Så i princip då skulle man kunna mäta ljudtrycket till en enda punkt i rummet här och räkna ut källans ljudeffekt med hjälp av den enda mätningen. Men nu är det ju så att eftersom vågor reflekteras fram och tillbaka mellan väggar här så finns det en del punkter som är lite speciella. En del punkter samverkar ju också och får ljudtrycksbuken. I andra punkter så släcks ljudet ut vid vissa frekvenser så att vi får en ljudtrycksnod. För att undvika att råka placera mikrofonen i en sån speciell punkt så mäter man i många punkter och tar medelvärde som representant för ljudtrycksnivån i rummet. Och ett sätt att åstadkomma toppen är att använda sig av sån här roterande mikrofonbord. Ni ser här nu mikrofonen i änden på mikrofonbordet rör sig runt och mäter längs den här cirkulära banan i rummet. Så kommer vi att få ljudtrycket som ett medelvärde i alla punkter längs cirkeln. Och det är då ett bra mått på ljudtrycksnivån i rummet. Då har man eliminerat, minskat risken att råka välja en speciell punkt, en ljudtrycksbuk eller ljudtrycksnivå. Den här presentationen, då ska vi komma in på det vi kallar för statistisk rumsakustik. Den här typen av rum, efterklangsrum, är ett försök att praktiskt realisera det vi kallar för diffust fält. Och det är det här diffusa fältet som är grunden för vår statistiska rumsakustik. Så, då ska vi föra in en ny metod inom akustiken. Det kallas för statistisk rumsakustik. Det första man bör fråga sig det är varför vi behöver föra in den här statistiska rumsakustiken. Jo, det är så att de här vågutbredningsmetoderna som vi tittade på förut när vi tittade på rumsmoder och såna här saker, de blir ohanterliga om rummet är större än 5-10 våglängder per sida. Som ett exempel så kan man ta ett rum. Till exempel ett rum av lektionssalsstorlek, 10 meter långt, 5 meter brett och 3 meter högt. I 1 kHz oktavbandet så finns det 40 000 akustiska moder ungefär som har sin resonansfrekvens, egen frekvens. Och det betyder att det blir en förfärlig massa moder som man måste hålla ordning på när man ska använda sig av den här göra rumsakustiska beräkningar med vågutbredningsmetod. Så vi behöver någon mycket enklare metod. Mycket mer ändamålsenlig metod som för den skulle inte är så förenklad så att vi tappar i så att säga precision i resultaten. Och då
kommer den här statistiska rumsakustiken in. Den statistiska rumsakustiken, den bygger på akustiska energibalanser för ett rum. Alltså i princip då att till den akustiska energi som vi tillför, den är lika med den bortförda energin om vi har balans mellan de här energierna. Som bilden visar här, om vi nu tänker oss att rummet, att vi har en ljudkälla, en maskin till exempel i rummet som sänder ut den akustiska effekten W. Sen tänker vi oss att vi har absorption. I det här fallet representerad av absorbenter då, i tak och på väggar. Så här absorberas, överförs akustisk energi till värme i absorbenterna. Om vi har balans mellan tillförd och absorberad energi, då är rummets totala akustiska energi E konstant. Om vi inte har balans, om den här någon av de tillförda energin eller absorberad energin är större än den andra, då kommer vi få en förändring, alltså förändring i tiden av den totala akustiska energin. Och den differentialekvationen man kan ställa upp som styr den här förändringen, den ser ut på det här viset. Alltså förändringen i total akustisk energi per tidsenhet, representerad av den här tidsderivatan, är lika med skillnaden mellan tillförd och bortförd energi. Så det är den typen av ekvationer som vi ska arbeta med i den statistiska rumsakustiken. Ett mycket viktigt antagande vi gör i statistisk rumsakustik, det är att vi har det vi kallar för diffust ljudfält. Med diffust ljudfält menar man då att alla punkter i rummet, så var vi än ställer mikrofonen här i rummet, så ska vi ha samma akustiska energitäthet. Det innebär alltså att var vi än ställer mikrofonen ska vi kunna mäta samma ljudtrycksnivå. Dessutom ska det vara så att varje rumspunkt så är alla vågriktningar, alltså alla riktningar på ljudvågorna, är lika sannolika. Så det ska vara riktningsoberoende kan man säga. Så i princip betyder det här antagandet då att vi kan välja vilken punkt som helst i rummet och mäta ljudtrycksnivån, och det kommer att vara en bra representant för hela rummets ljudfält. Den praktiska realiseringen då? Jag menar, det här är ju diffusa ljudfält, det är en teoretisk modell. Och tyvärr så är det omöjligt att i praktiken uppfylla de här båda kraven. Däremot så kan man då hitta approximeringar. Alltså rum som approximativt uppfyller de här. Och det är rum då som ska förstås ha många reflexer i alla riktningar, så att rummet ska ha hårda reflekterande ytor så att ljudvågorna studsar, reflekteras många gånger. För att sprida ljudet i olika riktningar då också, så använder man sig av det som man kallar för diffusorer, det vill säga föremål i rummet som sprider ljudvågorna, reflekterar dem i många olika riktningar. Det här med låg akustisk absorption, om man har hårda reflekterande ytor, då är det klart att då får vi låg akustisk absorption i rummets ytor, väggar, golv och tak alltså. Men det måste också vara så att föremål inne i rummet ska ha låg akustisk absorption. Och det innebär till exempel att när vi ska göra noggranna mätningar i efterklassrum, då måste vi gå ut från rummet, därför att våra kläder till exempel absorberar ju akustisk energi. Ja, så nu börjar ni ana vart jag vill komma. Det här diffusa ljudfältet, den praktiska realiseringen kallar vi för efterklangsfält. Och det kan vi uppnå i såna här hårda efterklangsrum. Det är den här inledande filmsnutten visade till den här presentationen. När man använder sig av statistiskt
statistiska rumsakustik, när man härleder de ekvationer som styr den statistiska rumsakustiken, då bildar man medelvärden av de akustiska storheterna över frekvensband med många rumsmoder. Alltså många stående vågor ska finnas i rummet i de frekvensband man medelvärdesbildar över. Standarderna säger att det måste vara minst 5 rumsmoder som finns i det frekvensband man tittar på. Och det här kommer förstås sätta en undre gränsfrekvens för varje rum där den statistiska rumsakustiken är användbar. Sen är det också så att när man gör praktiska mätningar i rummet här, så visar det sig att man måste också medelvärdesbilda över ett antal rumspunkter. Det är alltså så att den här ideala diffusfältsantagandet inte är exakt uppfyllt då. Därför att man kan ju, som vi hörde då i filmen här, hitta en del punkter här där vi har djuptrycksnoder och djuptrycksbukar. Och då är det klart att för att minska risken att man ställer sig, eller mikrofonen då, i en sån här speciell punkt, så är det bra att mäta i många punkter och bilda medelvärdet av mätningarna i alla punkter. Då har man minskat inflytandet av såna här speciella punkter, noder och bukar. Och det var ju därför man använde sig av den här roterande mikrofonbommen. Då mäter man alltså under den här cirkelbanan, alla punkter i den här cirkelbanan som mikrofonen passerar när bommen roterar. Och det är för att få ett säkrare, bättre precision i mätvärdet. Alltså mätdata som bättre representerar hela rummets egenskap. Okej, då ska vi gå in lite på de här ekvationerna som styr rummet här. Den akustiska energin i rummet. Det kan man visa då att det gör man de här medelvärdesbildningarna över frekvens. Så visar det sig att den totala akustiska energin i rummet, tidsmedelvärdet av den, kan man skriva som proportionellt då mot effektivvärdeskvadraten av ljudtrycket. Index D här betyder diffust ljudfält. Och sen har vi rummets volym förstås. Och sen så dividerar vi då med densiteten och ljudhastigheten i kvadrat. Så att beroende på vilken temperatur och vilka tryckförhållanden man har, så får ju de här olika värden då. Den absorberade energin i rummet, det kan man då på samma sätt ta fram ur intensiteten, det vill säga energin per tidsenhet som träffar väggarna, träffar ytorna. Det är den här storheten, det är intensiteten i ett diffust fält. Så den här akustiska effekten per ytenhet faller in mot väggarna. Sen ska man tänka sig då att vi har varje vägg, varje delvägg då har en absorptionsfaktor, alfa n. Och en delytornas storlek är sn. Så att alfa n intensiteten här multiplicerat med delytans storlek blir ju den tillförda effekten. Den effekt som faller in mot väggen, rättare sagt. Sen multiplicerar vi då med den här absorptionsfaktorn. Då får vi den del av den infallande effekten som absorberas av ytan. Nu kan man då införa en storhet som kallas den ekvivalenta absorptionsarean, A, som den här summan av absorptionsfaktorerna gånger motsvarande delytor. Så att det här kallar vi för A. Och använder man sedan definitionen av den akustiska energin i rummet, så kan man skriva om det här uttrycket på den här formen. Och nu ser ni, nu kan vi då stoppa in de här storheterna i vår akustiska energibalansekvation. Då trillar det här uttrycket fram.
alltså förändringen av totala energin per tidsenhet. Och det här, det var ju den absorberade energin. Den stod på andra sidan likhetstecknet i den tidigare ekvationen. Och här har vi den akustiska effekt som tillförs från källor i rummet. Maskiner, personer som pratar och så vidare. Om man nu stänger av energitillförseln. Man stänger av alla ljudkällor. Då blir ju den här termen noll. Och ser ni, då har vi en differentialekvation här med en obekant. Den totala energin. Vi löser den enligt matematikens metoder. Då ser ni att vi får en exponentiellt avklingningsförlopp med koefficienten framför den här odereverade obekanta här kommer upp i exponenten här med omvänd tecken. När t växer så minskar exponentialfunktionen här. Igen, noll, det är begynnelseenergin, den energi vi hade när vi stängde av källan. Det här brukar vi kalla för efterklangsförlopp. Så man utgår från en viss ljudnivå, energinivå i rummet, stänger av, då kommer det avklinga exponentiellt. Mäter man ljudtrycksnivå så ser det ut på det här viset. Vi har en konstant nivå först. Här har vi alltså balans mellan tillförd och absorberad energi. Energinivån växer alltså inte. Sen stänger vi av källan. Och då ser ni, då är det ett rätlinjigt fall här när tiden växer. Vi har ju logaritmisk skala på vertikalaxen här och det innebär ju då att den exponentiella avklingningen blir linjär i ett linlogdiagram. Sen här nere planar det ut igen. Och vad beror det på? Jo, det beror förstås på att här har maskinen tystnat helt och här är bakgrundsnivån som vi mäter upp. Det vill säga de källor vi inte kan stänga av. Det kan vara ljudkällor utanför rummet. Det kan vara ventilationssystem till exempel som vi inte har stängt av och så vidare. Okej, nu brukar man med hjälp av den här typen av mätningar, det vill säga att man utgår från en konstant nivå, stänger av och mäter hur snabbt rummet kan absorbera energi. Den tiden det tar för ljudtrycksnivån att minska 60 decibel. Det kallar man för rummets efterklangstid. 60 decibel, det motsvarar alltså en minskning av rummets energi, den akustiska energin då, till en faktor 10 upp till minus 6 gånger den ursprungliga, den vi hade här uppe innan vi stängde av maskinen. Nu, när man tänker efter lite nu så inser man kanske att om man nu ökar absorptionen i rummet, då kommer den här bli brantare, den här kurvan. Det kommer gå fortare, ta kortare tid för rummets energi att klinga av till den här faktorn 10 upp minus 6. Så det betyder då att rummets absorption, en ökning av rummets absorption ger en minskning i efterklangstid och vice versa. Så att efterklangstiden, det är ett väldigt vanligt sätt att beskriva rummets förmåga att absorbera akustisk energi. Nu ska vi se här. Hur lång blir då efterklangstiden givet rummets egenskaper? Jo, då kan vi ta fram de här sambanden igen. Där avklingningsförloppet, det styrdes ju som vi såg av det här sambandet. Det var ju lösningen till den här diff-ekvationen. Om vi nu sätter in de här kraven då, att det är tiden för en minskning av rummets energi till en faktor 10 minus 6 gånger den ursprungliga. 10 minus 6 gånger den ursprungliga energin, det har vi skrivit här då. Ursprungliga energin var E0 och här har vi en faktor 10 minus 6 lägre. Och sen har vi satt in den här T60 efterklangstiden för 60 decibels minskning då, här uppe som tid. Då kan vi lösa ut T60 ur det här sambandet genom att logaritmera båda sidor. Och då får vi det här uttrycket för efterklangstiden. Och som ni ser, den här A,
Det var den här ekvivalenta absorptionsarian för rummet. Det är alltså den parameter som mer direkt beskriver absorptionsförmågan, den akustiska absorptionsförmågan i rummet. Så att efterklangstiden styrs av den ekvivalenta absorptionsarian, rummets storlek i form av dess volym och ljudhastigheten och inget annat. Då kan man kanske inse då att om vi ändrar temperaturen till exempel, då kommer efterklangstiden att förändras, därför att ljudhastigheten är ju temperaturberoende. Så nu har vi alltså kommit fram till två mycket viktiga resultat då. Och det är att vi har två stycken sätt att ange rummets akustiska absorption. Dels använder man ofta efterklangstiden T60 i sekunder. Och dels den här ekvivalenta absorptionsarian. Enheten för den här ekvivalenta absorptionsarian brukar man kalla för kvadratmeter sabin. M2S brukar man kalla det. Och sabin, det var den person som uppfann den här metoden, kan man säga. La grunden till den statistiska rumsakustiken. Och det gjorde han på slutet av 1800-talet. Och han, på den tiden fanns det ju inga akustiska mätinstrument. Mikrofoner var helt okänd teknik. Så det han gjorde, det var att han placerade sig... Ja, för det första så la han ju in då mätobjektet i ett hårt rum. Det vi idag skulle kalla för efterklangsrum. Sen satte han sig i en hård låda. Alltså hårda ytor skulle lådan ha. Och endast hans huvud stack upp ur ett hål i taket på lådan. Det var ju förstås då för att öronen skulle kunna användas som mikrofoner. Sen skapades det ljud då. Med hjälp av vad man hade på den tiden. Det fanns ju inga högtalare. Så det var horn, alltså musikinstrument, trumpeter. Som skapade tillräckligt högt ljud. Sen stängdes ljudet av. Och så räknade han. Eller om han nu använde sig av timglas. Jag vet inte. Men någon form av primitiv tidräkning. Då, som kunde med precisionen sekunder. Och han räknade då. För att mäta hur lång tid det tog för ljudet att bli hälften så högt. Och sen kunde han med hjälp av den här varianten av efterklangstid få fram mått på de här föremålen, mätobjektens förmåga att absorbera ljud. Och det här som sagt, det la grunden till det vi kallar för statistisk rumsakustik. I nästa presentation ska vi gå vidare med att titta på hur man kan räkna ut ljudtrycksnivån till exempel. Om man har ljudkällor med känd ljudeffekt i ett rum med känd ekvivalent absorptionsarea. Alternativt känd efterklangstid.